Hej på er! Europamästaren är tillbaka igen. Vi fanns ju i etern redan igår med en sändning, men det är en ny Champions League-dag idag och då är vi tillbaka igen. Igår gick ju flera av de stora elefanterna in i turneringen. Titelförsvararna Liverpool var ju ute, flera av fjolårets skärmlag, Barca, Ajax var ute. Men det betyder inte att det blir en avslagen kväll ikväll. Vi laddar om för riktigt tunga Champions League-matcher ännu en gång. Daniel Olenklint är här, som vanligt. Välkommen. Tackar. Vi brukar ju plöja igenom då Champions League-matcherna och gå igenom förutsättningarna ganska noga och landa, Daniel, lite spelrekar också. Ja, så är det. Vi kommer både prata fotboll men även då landa i några spelrekar, så att häng med oss under programmet. Mm. Det är några matcher som börjar klockan 19 nu för tiden i Champions League. Det brukar vara två per kväll, eller egentligen 18.55 tror jag. 18.55 är den officiella tiden idag. Ja. Och sen drar ju resten igång, inte 20.45 som det har varit, utan 21.00. Och det är ju för att man helt enkelt ska kunna se mer matcher. Jag tror det är spelbolagen som vill det här och kanske tv-bolagen. Men Daniel, vi har väl heller inget emot de här utspridda matchstarterna? Nej, verkligen inte. Det är ju lite onödigt att missa flertalet matcher när alla går samtidigt. Så jag tycker det är kanon där att två matcher spelas tidigare. Jag håller med. En av 19 matcherna ikväll då blir i grupp B. Grupp B som förresten är lite märkligt sammansatt, för här är det ju två lag som har fått kvala in i Champions League som har hamnat i samma grupp, nämligen Röda Stjärnan som för övrigt inte vann någon av sin kvalmatch men ändå här, plus Olympiakos. Och Olympiakos spelar mot Tottenham i kvällens första match klockan 19.00. Ja, det stämmer. Tottenham som ju var ett av finallagen i fjol. Tottenham har ju haft en lite turbulent start på säsongen. Det har varit många spelare som har ryktats iväg. Bland annat Eriksen har ryktats till Real Madrid. Men nu är fönstret stängt. Han är kvar. Det är lite mer harmoni i Tottenham. Man vann 4-0 hemma mot Palace i helgen. Det känns som han var lite sur ett tag, Eriksen. Man satt han och tjurade på bänken och man visste inte riktigt. Är han på glatt humör nu? Ja, jag tror han är på bättre humör nu. Även då Pochettino, tränaren, har ju varit lite i luven med Levi där. Precis. Så att det är allmänt uppåtgående vindar i Tottenham, vill jag hävda. Men man möter ett bra lag idag. Olympiakos har, vill jag hävda, en starkare upplaga än vi har sett tidigare i år. Man körde över Krasnodar med hela 6-1 totalt i kvalet i Champions League. Och jag har sett delar av de matcherna och det var fullt välförtjänt, så att lite varning för Olympiakos idag. Det är fruktansvärt imponerande. Krasnodar är ju alltså ett lag som satsar stenhårt med enorma resurser och som verkligen har något att komma med. Exakt. Gör man 6-1 på dem? Ja, precis. Nej, men man ska ha med sig att det är en tuffare match än vad det låter på pappret. Är det inte så också att Tottenham trots allt, nu gör många svenska fans förbannade här, men överpresterar inte laget något ändå i fjol med Champions League-final? Tittar man på underliggande statistik, sett till målchanser både defensiva och offensiva, så hade Tottenham lite bättre utfall än vad man egentligen borde ha. Och Pochettino har ju egentligen lite trollat med det där. Han har ett bra material, ja. Mm. Men att komma så pass högt upp i Premier League och gå till final i Champions League, det var en liten överprestation. Mm. Lite varning för den här matchen. Olympiakos Tottenham kan vara en luring. Den andra gruppmatchen däremot, där Bayern München tar emot Röda Stjärnan, Daniel, det kan väl aldrig gå på mer än ett sätt? Nej, det kan det inte. Bayern München spelade bra i helgen, 1-1 borta mot Leipzig. Men var det klart bättre laget, borde ha vunnit en match med normal utdelning. Det här kommer Bayern München att vinna. Det är stor skillnad på de här lagen. Jag tycker Bayern München har en perfekt blandning i sin åldersstruktur. Man har gamla spelare erfarna, man har mellanålder, man har nya intressanta som kommer. Röda Stjärnan spelar två kryss mot Young Boys för att ta sig hit. 2-2 borta, 1-1 hemma, och därför är man här och börjar borta mot Bayern München. Jag vet inte om det är spelrek, för alla oddsättare vet ju mycket väl om hur det lutar i den här matchen, men visst vinner Bayern. Ja, men så är det. Det är lite för låga odds för att spela, men allting talar för hemmalaget. Ja. Vi har en 19-match till ikväll då, förutom Olympiakos Tottenham, och det är Brygge mot Galatasaray i grupp A. Ja, inte mycket att tillägga. Två lag som får otroligt svårt att gå vidare. Jag tror att de slåss om tredjeplatsen där i en väldigt tuff grupp. Belgiska fotbollen är ju väldigt bra på landslagsnivå, men det är klart att på klubbnivå så är det inte samma sak. Och Brygge, i all ära, Brygge, Anderlecht, Gent och Genk, det är ju, här är ju okej belgiska lag, men det är svårt att se dem räcka. Galatasaray har mer erfarenhet. Man har väl gamle skyttekungen Falcao, om det är fel för mig. Gjorde mål i helgen, en nyttig injektion där, men de har två tuffa lag att möta, så att de kommer inte att spela ett slutspel, tror jag. Det gör de inte, för den andra matchen i gruppen är Paris Saint-Germain mot Real Madrid. Jag ryser nästan bara jag säger det. Men det är klart, det finns lite moln på de här lagens himmel också. Ja, det finns det. Det är många avbräck i de här lagen. Börjar vi i PSG så saknar vi faktiskt Neymar. Han är avstängd.
Mbappé skadad och Cavani också skadad. Så att det är ju Choupo-Moting och Icardi som finns kvar som renodlade anfallare i truppen. Om man tittar, Barca har ju också haft problem med skador här i inledningen av säsongen. Både Messi och Suarez har varit skadade. Hela anfallet är det värsta anfallet som någonsin har funnits, men det här är ju nästan samma nivå och jag tror kanske inte PSG har samma täckning bakom. Som du säger, det har mot ting i all ära, men... Nej, det är stor skillnad på deras reserv. Det är ju Icardi då, som är ett nyförvärv, har ju inte spelat fotboll på länge. Han strejkar ju där i Inter. Hoppade in i helgens ligamatch mot Strasbourg. Men det finns frågetecken i PSG och det gör också att jag utmynnar i ett speltips här. Visserligen, Real Madrid saknar Ramos, ja. Men det finns också positiva saker i Real Madrid. Hazard gjorde äntligen comeback i helgen. Såg ganska pigg ut i sitt inhopp mot Levante. Och jag tycker att PSG med de här tre avbräcken har blivit för stora favoriter. Jag spelar Real Madrid plus en halv. Det innebär att jag vinner även om det blir oavgjort till oddset 1,70. En lite märklig detalj. Nu vek jag in mig på stickspår här. Men det är att jag såg faktiskt Mbappes brorsa i helgen. Jag hade min 13-årige son råkade befinna sig på en fotbollsturnering nere i Europa och vi mötte Paris Saint-Germain. Och i laget fanns faktiskt ettan Mbappé, 13 år. Men jag kan rapportera att han är inte lika bra som brorsan. Han kom in på slutet och såg ut som han mest var med på namnet faktiskt. Okej. Ja, om vi går vidare bland grupperna här då, så hittar vi ju i grupp C en lite halvintressant match tycker jag mellan Dynamo Zagreb och Atalanta. Ja, framförallt Atalanta tycker jag det ska bli spännande att se. Ett lag som verkligen har tjusat oss i Italien. Med begränsade resurser så gör man det väldigt bra. Man har även en offensiv spelidé under Gasperini. Så att Atalanta är både jag och Glenn Strömberg glada att se i Champions League. Är det Zapata och Ilicic som stämmer är bra det. Vapnet framåt? Var? Tunge Zapata på topp har sett väldigt stark ut även i år. Och Ilicic är ju en konstnär som man gärna ser. Dynamo Zagreb är samtidigt inget lag att förakta. Har ju också haft lite trögt att ta sig i Champions League. Ofta fallit sista staget. Men Kroatien, det är ändå en VM-finalnation vi snackar om. Man har fyra riktigt bra klubbar där. Det är ju också Hajduk Split, det är Osijek och det är Rijeka. Men Dynamo Zagreb är väl ändå den ledande klubben i ett VM-finalland. Så är det. Ett lag som kom hit genom att slå ut Rosenborg med totalt 3-1. Inte jätteövertygande. Två ganska jämna matcher. Så att jag tror att Atalanta är det vassare laget utan tvekan här. Och trots bortaplan så lutar jag ett spel på Atalanta även om jag inte har någon officiell spelare här. Och övriga lag i den här gruppen är ju inte några skitgäng det heller precis. Det är Shakhtar Donetsk som spelar hemma ikväll mot självaste, får man väl säga numera, Manchester City. Ja, så är det. Manchester City som jag av många rankas som det bästa laget i Europa trots att man kommer från en förlust mot Norwich i helgen. City har ju hackat lite i början på ligan. Hackat, det låter lite konstigt att säga om ett lag som ligger tvåa i Premier League. Men de är ändå 5 poäng efter sin just nu uttalar huvudkonkurrent Liverpool. Ja, det är många poäng. Liverpool kommer nog inte att tappa speciellt många poäng under säsongen så att City får återigen jaga. Om du minns så låg de ju även efter en hel del vid juluppehållet i fjol. Och det är väl så att skadan där på Laporte, bäste mittbacken, den kan bli kostsam för att Otamendi hade ingen bra match i helgen så att det är ett avbräck i backlinjen. City är ju helt klart ett lag som är väldigt offensivt balanserat måste man säga. Och inte minst med Aguero och Sterling och så vidare. Det finns en grym power framåt, men bakåt har det ju historiskt sett varit lite frågetecken i City. Förra året hade man väl löst det ganska bra, men jag är lite osäker ändå på hur de håller bakåt. Nej, men så är det. Laporte sägs vara borta ett halvår och det tror jag blir kännbart, så att det är upp till bevis för City den här säsongen. Kvar har vi den sista gruppen som vi inte har nämnt hittills. Här snackar vi då om Bayer Leverkusen som jag vet att du har rätt så höga tankar om. Ja. De möter ju Lokomotiv Moskva. Ja, kanske att det är till och med så att det är Lokomotiv Moskva jag lite grann vill spela emot. För jag såg ju Lokomotiv Moskva i Champions League förra säsongen och var inte speciellt imponerad. Leverkusen kommer visserligen från en stor förlust i helgen. Man mötte Dortmund, men då ska man tänka på att Dortmund är ett riktigt bra lag. Leverkusen ser väldigt spännande ut. Flera unga spelare, väldigt bra offensiv. Och som sagt, jag var inte imponerad av vad jag sett i Lokomotiv Moskva tidigare. Så att, jag tror mycket på Leverkusen här. Ett tyst topplag som kommer att ska ha en väldigt bra chans här mot ett ryskt lag som inte håller samma nivå. Så att 1,38 på Leverkusen att vinna, det hugger jag. Lokomotiv Moskva är ju topp 5-6 någonting i Ryssland, men det är mest ryska spelare i laget. Sen har man ett mittbackspar som säger mig att det här inte är riktigt det Champions League-vinnarlaget. Det är ju Hövedes och Chorluka.
För mig låter det lite over the hill och i senaste laget. Ja, det är bäst före datum på båda och just Leverkusen har en väldigt stark offensiv så att de här mittbackarna kommer att utsättas för mycket anfall och jag har god känsla för Leverkusen då. En liten fin spelreakt där. Leverkusen, mycket bra chans mot Lokomotiv. Men så har vi en match kvar. En alldeles underbar förtjusande match. Även om en del nog skulle säga att det är risk för tråkfotboll. För nu snackar vi Europas två absolut bästa defensiva lag sedan många år tillbaka. Atletico Madrid och Juventus. Så är det. Men här ska man tänka på att Atletico Madrid har ju tappat sin fanbärare i backlinjen Godin. Han har gått till Inter och Juventus har ju även en skada på Chiellini. Och De Ligt är bra men han har inte riktigt kommit upp i den rätta nivån i sin Juventus-miljön. Så att jag är inte lika säker på att det här blir målsnålt som marknaden verkar tro. Kanske kan det finnas några pengar att göra där på att tro att det händer. Ja, det är ju så att marknaden spekulerar då att det blir målsnål så man kan till och med spela över 1,5 mål till 1,50 eller då över 2,5 till närmare 2,50. Så det är i alla fall höga priser om man tror på mål. Tänk på, vi har João Félix och Costa i anfallslinjen i Atletico Madrid och vi har Ronaldo och Higuaín i Juventus. Så att det finns mål i den matchen tror jag. Det här är ju Europas två kanske hetaste spelare just nu, de här båda tonåringarna, eller De Ligt fyllde 20 alldeles nyss här. João Félix gör det senare i höst. Vem av de här båda är den mest spännande spelaren tycker du? Oj, den var inte snäll. jag får gå på offensiven då, kanske tråkigt. Men João Félix, han har ju någonting som väldigt få andra talanger har. Han är fortfarande tunn och smal. Kommer att behöva bygga på sig lite mer muskler. Men han har en teknik och en fart, den där killen, som jag inte har sett på så många unga spelare. Jag håller inte med alls. Nej. De Ligt är ju min absoluta älskningsspelare. Han kommer att vara världens bästa spelare flera säsonger under den kommande tiden. Kom ihåg vad ni hörde det här. Hörrni, igår så pratade vi lite om tröjor här som vi har bakom oss. Daniel, vi skulle ju sortera bort någon av dem. Ja, det fanns väl ett par olika svar på det här, men vi har väl som enhälliga domare bestämt oss för att det är Huddersfield. Det har vi. Vi har ju några här annars. Kane som gjorde en ruskigt bra säsong förra året. Vann VMs skytteliga. Han var i final i Champions League. Meriterna var ju ruggiga. Man skulle kunna ta bort den därför att det är en landslagströja då. Det är ju inte de andra, men vi tycker ändå att Kane ska vara med här. Virgil då? Virgil vald till bästa spelare i fjolårets Champions League. Har ju räddat Liverpool från ett väldigt svagt försvar till ett av Europas starkaste. Jag tror att det var så att när han kom till Liverpool så tog det 16 månader innan han blev avdribblad första gången. Ja, och då spelar han en ganska tuff liga. Då spelar han ganska tuff konkurrens, så att det var ganska bra gjort. Den tredje tröjan här. En del av er yngre tittar kanske inte riktigt är med på den, men Zvonimir Boban. I Milan, vem var han egentligen? Vi snackar väl mitten på 90-talet. En kroat som var en bollbegåvning. Inte den snabbaste spelaren, men en mittfältare med både blick och teknik. En fantastisk spelare att se. Mästare i Italien 4 gånger. Vann Champions League 94 med Milan. Tog brons i VM med Kroatien 98. Men du vill ta bort Huddersfield alltså? Jag vill ta bort Huddersfield. Därför att... aldrig spelat i Champions League. Och det är då Champions League vi diskuterar här. Och jag får väl säga att de förmodligen aldrig kommer att göra det heller. Det ser tufft ut att spela just nu i Championship, så att det var inget vågat uttalande. Jag har ju lite hjärta för Huddersfield, eller rättare sagt, jag lever för Huddersfield. Och varför då kan man undra? Jag är riktigt gammal, jag är 53 år. Men när jag var 6 år så ramlade Huddersfield ur högsta ligan i England. När jag var 7 år ramlade Huddersfield ur andra ligan i England. Och när jag var 9 år ramlade Huddersfield ur tredje ligan i England och var i botten av fjärde ligan. Och då bestämde jag mig 9 år gammal. Den här laget ska följa tills de är tillbaks upp i högsta serien igen. Det har länge sett ut som att jag aldrig kommer bli gammal nog för att det ska hända. Men för 2 år sedan hände det. Hads var tillbaka i högsta ligan. Och mot alla odds så klarade vi oss också kvar första året. I fjol åkte vi ur med buller och brak. I år är vi på väg att ramla rätt igenom Championship. Men jag har i alla fall fått se min Lidström. Hads i högsta ligan. Men nu åker tröjan åt... Ni som nu möjligen var så oschyssta att ni ville peta Huddersfield, ni är att betrakta som vinnare. Och en av er kommer att bli kontaktad utav oss och få ett litet pris för den här gissningen.
Så är det. Om man går in på Facebook-sidan eller Överåds Facebook-sida så kommer vinnaren att meddelas och kontaktas där. Mm. Nu så struntar vi i det här. Nu börjar vi fundera på matcherna ikväll. Hur ska vi frigöra tid så att vi inte behöver hålla på med andra trams? 19 och 21, ända fram till 23, så kommer vi att följa matcherna. Vilken är det nu då, Daniel, som är till vilken match ska chipskålen fram? Ja, vi måste väl kanske ändå säga Atletico Madrid mot Juventus. Kampen där mellan De Ligt och João Félix vill vi se. Jag också.